till Smågan då, Kalle. Mina damer och herrar, vi har nummer 8000, nämligen Anders Jalkeus. Hej på dig. Hej du, är det läget? Ja, det är min fråga till dig faktiskt. Hur mår du, Anders? Ja, det är kanonbra. Vilken dag. Alltså, det är helt fenomenalt bra. Vilket väder och vilket underbart tillställning. Ja, det är helt fenomenalt bra. Har du haft en bra resa hittills? Ja, det är jättebra. Alltså, första 3 kilometer är alltid lika spännande uppe i backen där. Man ska ha alla stavar och skidor med sig upp. Men sen har det varit jättebra. Det är bra glid, jättebra fäste. Lite lösa spår, lite medvind, så att det är guld och så sol och trevligt sällskap och vacker natur. Nu är ju vi kollegor i musikervärlden, jag och Anders här, och jag vet, jag följer ju dig på Facebook, och är du inte i Singapore eller i USA eller i Danmark så är du alltså ute och åker skidor. Alltså, vad alla säger på din sida, det är det, hur 17 hinner du med? Ja, jag vet inte, men jag njuter av livet och då hinner man på något sätt. Vi var precis i Sydafrika nu 2 veckor. Kanske inte den mest optimala uppladdningen inför det här. Men vi var där med Måns och Molly Sandén på en sån här välgörenhetsgrej. Och imorgon ska du till? Ja, det blir faktiskt Tyskland och Österrike, Schweiz. Ja, jag förstår att det var någonting så. Anders, lycka till. Hoppas vi ses i Oxberg, ja, eller vid målet, ja, eller någonstans. Ha det bra. Tjena. Anders Jalkeus.